när du ska leda ditt första Zoom-möte så blir du kanske lite förvirrad, för det är ju så oerhört rent. Det finns inte ens några knappar. Och det är det första som är bra att veta, att knapparna i Zoom, de syns när du för muspekaren över Zoom-fönstret och rör den lite grann. Om du håller den stilla så försvinner de efter en liten stund. Och tanken är ju just att ge en ganska ren användarupplevelse. Här i mitten är mötesdeltagarna. De är rätt stillsamma, mina mötesdeltagare idag. Här högst upp finns en knapp för att skifta mellan Speaker View och Gallery View. Det vill säga, ska en i taget synas eller alla? Här nere i kanten har du en jätteviktig knapp för ljudinställningar. Ljudinställningarna funkar väldigt smidigt i Zoom och brukar inte krångla, men det är bra att veta var knappen finns. Och här kan du då klicka för att välja vilken mikrofon och vilka hörlurar du ska ha. Och här finns också en videoknapp och det går att välja vilken videokamera man ska ha ifall man har flera. Här nästa knapp är om du vill bjuda in någon till ett pågående möte. Du kan klicka på knappen och kopiera adressen till mötet. Eller så kan du bara klicka på default e-mail. Så får du upp ett nytt mail med det mailprogram som är standard på din dator. Och så kan du skicka det. Du kan ju ändra i den här texten för att texten blir automatiskt på engelska. Men här finns själva länken som folk behöver för att ansluta till mötet. Här nere finns deltagarlistan och det är en av de menyerna som fälls ut i kanten. Och en grej som är väldigt bra att veta om Zoom, om man jämför med Connect som du kanske har använt tidigare, det är att i Zoom har alla rätt att prata i mötet. Det är standardinställningen. Så det är inte så att du behöver tilldela folk rätt att prata. Däremot kan du som leder mötet välja att alla ska vara tysta för att lyssna på dig. Och då kan du också välja om de ska få lov att avtysta sig eller ej. Och vill du dölja den här sidopanelen igen så klickar du en gång till på Manage Participants så försvinner den. Nästa sidopanel i chatten. Klicka för att fälla ut den och den funkar som en vanlig chatt. Chattbubblan kommer att blinka ifall någon har skickat ett chattmeddelande. Det finns en inspelningsfunktion och det finns en breakout rooms-funktion, alltså en funktion för att dela upp gruppen och skicka ut deltagarna i mindre grupper. Och här i mitten finns möjligheten att dela saker. Och där är det också lite annorlunda mot Connect som du kanske använt tidigare. Att till Zoom laddar du inte upp någonting utan du visar det du har på din egen dator. Så om jag till exempel vill visa en PowerPoint så tar jag och öppnar den PowerPointen på min dator. Nu visste jag att jag ville visa den så jag hade faktiskt öppnat den redan i förväg. Och sen klickar jag på Share Screen och väljer min PowerPoint. Och sen så Share Screen en gång till. Och då visas den och som du ser så får jag miniatyrer av mina deltagare här istället. Det finns lite olika knappar för att kontrollera här uppe, bland annat att rita och skriva på det du visar. Eller att faktiskt ge någon annan som är med i mötet möjlighet att kontrollera det du visar. Och när du klickar på Stop Share så slutas visningen och du är tillbaka i ditt möte. Och allra längst ner här så har du en Avsluta mötet-knapp. Och om du är värd i mötet så kan du välja att bara lämna mötet och låta de andra stanna kvar eller att avsluta mötet för alla. Men det du behöver veta det är att om du väljer att lämna mötet och låta de andra fortsätta så kan du själv inte gå in i ett nytt möte. För är man värd så kan man bara finnas i ett möte i taget. Men jag tror vi har pratat klart i det här mötet så jag slutar för alla.